Tjena vänner, idag hade jag tänkt att prata lite om en sån här, ja vad kallas det? Du vet, alla ungdomar gör det, man går dit varje dag. Och så får man hem arbeten man måste göra också. Så man liksom bara, vad är det här, varför förstör det mitt liv på det här sättet? Ja, självaste skolan. Jag kan faktiskt nästan prata för alla här när jag säger att alla någon gång har tänkt att skolan kills me, I fucking hate school. Nej, men man bara, nu får det vara bra, nu får det sluta ge mig läxor för att jag blir så jävla arg nu alltså, nu får det sluta, det är för mycket. Ja, jag är inte klart att jag vill ha en bra framtid, men alltså jag orkar inte plugga. Och varför ska lärare ge oss plugget hemåt? Varför kan vi inte få göra allting i skolan? Åh. För att underlätta detta jobbiga liv. Och ja, man kan tänka på att barn i Afrika som inte får så bra skolgång och allt sånt där. Men jag som är van att leva det här livet måste få klaga lite också. Men så det finns olika sätt att hjälpa sig själv faktiskt. Som jag brukar använda mig av i alla fall. Alltså jag har lite egna tips sådär, som jag har kommit på själv. Som bara, fan det här funkar för mig alltså. Nu jävla lär mig, vet du. Nu jävla går som en räls här inne. Men så såg jag också en sida som heter Orka Plugga på YouTube. Och där fanns det fan med asbra tips. Ja, till exempel en grej som jag har jätteproblem med är att jag kan inte plugga om det är stökigt på mitt rum. Som det är nu. Oj, okej. Jag har precis städat. Jag glömde bort att jag precis har städat. Bryt! Nej, men jag har märkt att jag kan inte plugga klokt om det inte är städat på rummet. Alltså om det är saker överallt och det ligger så här gammal macka där och man bara... Då blir jag så här... Nej, jag måste ha cleant och fräscht. Och sen så typ... Och så lägger jag blocket på sängen med en penna bredvid, lite musik. Och då kan jag bara... Oh. Kommer det lite lärdom här? Här är lärdomen. Oj, nej men titta. Oj, nej men oj. Där kom lärdomen in i mitt huvud. Sen kanske den åker ut där också direkt. Men då gäller det att fånga upp den igen och repetera. För det är också en jättebra grej. Repetera. Alltså repetera typ allt ni gör. Alltså jag går ju en dansutbildning. Och jag måste repetera. Alltså repetera, repetera, repetera. Alltså för att annars klarar inte jag dansen. Alltså jag måste alltid bara. Kan du ta om det där? Vänta, kan du göra det igen? Repetera är jättebra. Alltså det gäller ju liksom att själv hitta en strategi som hjälper för en. Alltså jag kan ju säga så här, ja men om du läser och så fyller du i med penna under de orden som är viktiga. Alltså det funkar i alla fall för mig. Jag brukar ha så här markerarpenna så här som är genomskinlig, gul färg eller något. Och så markerar jag så de viktigaste orden i en text. Det funkar för mig, men det kanske inte funkar för dig. Så då måste du liksom hitta din egen strategi. Och när du märker så att, åh jävla nu går du fan in. Alltså jag lär mig, alltså shit, vad är det här? Lovisa Karlsson kan någonting, men gud vad trevligt. Då gör du den metoden igen. Så provar du det igen. Och då kommer du gå in. Och då kommer du bara, jag har hittat en jag har hittat en strategi som funkar för mig. Hallå, varför pratar jag så här? Och det kommer bli jättebra. En grej som också alltid funkar för mig, det är att när du får en sån här text, ni vet när man får en text och man bara, alltså man bara pallar inte sitta och läsa den där jävla texten som är typ så här 5 häften. Man bara, jaha, nej men vad Carl och Linné, nej men vad kul, aha. Tycker det är så här skittråkigt, så man bara, nej nu får de fan ge sig de lärarna alltså. Då brukar jag också ta på musik, för det hjälper alltid mig. Då brukar jag skumma igenom texten lite så här och bara, för att jag kan inte bara, alltså jag vet hur jävla lätt det är och bara, och han var född, bla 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 bla. Och sen så bara, märker jag bara, men jag tänkte ju fan mig på pannkakor hela jävla tiden. Så jag bara, nej nu får du skärpa dig, nu får du skärpa dig. Så att jag har märkt ett sätt som funkar för mig faktiskt. Jag provade det, för jag gick in på Orka Plugga på YouTube. Och då var det så här läsarstrategi. För att jag är en person som, alltså, jag kan lära mig typ så här om någon sitter och förklarar för mig så här, ja men det är så här och så här. Så jag lär mig väldigt lätt att lyssna på lektionerna när lärarna snackar. Men ja, om någon skulle bara ge mig en text där det står massa krångliga ord och jag fattar inte, Då blir jag så här, nej nu skiter i det här, jag skiter i det. Mitt tips är att, eller okej, det är inte mitt tips, jag fick faktiskt ett tips från Orka Plugga. Vi ser till mitt tips. Nej, men det är att skumma igenom texten. Alltså jag vet att det låter jätteflummigt, men man fattar ingenting om att skumma igenom texten. Alltså, men gör det, om du fastnar på något ord, alltså om du skummar igenom och så bara, oj, nej men vad är det för ord? Så du är choklad där. Alltså du skummar igenom, då tar man bort alla de här, är det, nu, sen, alla de där orden. Och så får man bara så här, ja, choklad, glass, ljus, vattenflaska. Och då man bara,
ja men just det, sen så kanske jag ska gå tillbaka och bara, men det, just, det var någon fråga om choklad. Då bara, nej men just det var på den sidan. Där stod det om choklad. Alltså, ka-ching. Vadå ka-ching? Ka-ching är väl pengarljud. Nu får du skärpa dig. Så jag tycker att ni som inte har hittat något sätt som ni känner att ni kan plugga på, ni känner att ni inte har någon motivation, livet suger med plugget, fan hata allt, gå in på den sidan för att den hjälper faktiskt lite. Alltså, och sen så är det typ lite så här, de har förklarat typ hur kunskapskraven ska uppnås. Det är inte kunskapskraven, alltså man bara spyr på de här jävla kunskapskraven. För man fattar inte någonting och lärarna fattar inte ens heller. Men alltså på den här sidan Orka plugga på YouTube så har de liksom förklarat så här kunskapskraven i tecknade filmer. Så att, ni kan ju alltid kolla igenom det här. Alltså grejen är att, var inte så skeptiska. Alltså, vad som än kan hjälpa kan faktiskt, är det värt att ta del av. Det kanske bara, ja det kanske inte hjälper för mig, nej. Okej, då får jag gå vidare. Men man kan ju alltid prova, fan vill jag ha en bra framtid eller inte? Det här med att studera så, it kills me. And it kills you too, I think. But hold on. Det finns ingen låt som går så. Tänkte det kunde vara lite kul och klatschigt med en låt som är liksom hold on. Men nej, inte ens det får man, nej. Det ser ut som jag har fått en elstöt. What is this? Det var allt jag hade att säga idag i alla fall. Ha det bra. Och håll ut. För det blir bättre. Puss och kram.